Vimmerbysonen Linus Hultström har gjort sin första landskamp med Tre Kronor. Vad är känslan just nu? Det är absolut väldigt roligt att få göra debuten hemma i Småland. Och, tyvärr så resultatet var väl inte vad vi hade tänkt oss, men det är en första match på en lång resa mot VM, så det är skönt att få den avklarad. Vad skulle du sätta för betyg på din egen insats? Okej, knappt. Nej, men det är okej i alla fall. Det är ett tag sedan jag spelade match och det märks att man var borta från isen ett tag. Hur var det att åka ut på isen här? Du sa att du inför att du hade lite fjärilar i magen förmodligen. Det var faktiskt bättre än vad jag trodde. Jag var ganska avslappnad från första början. Så det var skönt att slippa gå nervös. Målskytt också. Det är väl ingen som är förvånad egentligen, men kan du beskriva målet? Nej, men det var vid powerplay. Jag fick en bra passning av Gustav Forsling där och blunda och sköt som jag brukar göra och lyckades gå in i dem. Vad tror du om matchen imorgon? Vad måste ni göra bättre? Nej, jag tycker vi spelar lite enklare runt anfallsblå och får ner puckarna ut på dem och våga spela i anfallszonen och vara med på deras spelvänningar. De är roligt snabba där, så det finns mycket att bli bättre på. Tack så mycket. Tack.